Vad du? Men vad? Två. Oj då. Oj då. Hej hej allihopa igen. Hej. Idag är det svinfint väder. Mm. Så att idag så tänkte vi hämta motorn i Visten. Mm. Och sätta dra på Goseekan. Mm. Och dra till en mysig liten sjö. Mm. Vad fan var det där? Gärna sponsra oss. Clean drink. Oj då. Det är jävla bra den här. Skål på er. Skål på er, nu kör vi. Precis här. Det slog ganska mycket. Så att vi kastade i lite poppers, men det, vi känner att solen går snart ner så att vi åker vidare. Ja. Ja. Den från Visten vi kör med också. Ja. Vi börjar trolla här och vi har lite trubbel med botten. Det var jättemycket botten här. Ja, men det är fruktansvärt fint här. Ja, det är det. Satan. Oj, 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 oj. Men nu ska vi fokusera på att få fisk här. Vi vill ha något stort idag. Kan ju säga så här då. Vi fick ju ingen vi fick ingen fisk, nej. Nej. Men vi fick något annat. Ja, fick något annat. Vi fick två kanadagäss fick vi. Nu på kvällskvisten. Väldigt fina. Ja. Vad roligt. Det blir middag. Det blir middag. Ja. Hej. Hej. Nu är det försök två i den här sjön, samma sjön. Mm. Det har gått några dagar. Ja. Och förra levererade inte så bra, men nu ska vi försöka igen. Ja.
Ja, nu kör vi. Bra väder. Ja, men fy fan, vad fint det är. Kanske inte lika fint som när vi var här sist, men nu är det höstväder. Vi kommer satsa på att trolla med wobbler idag. Va? Trolla med wobbler ska vi göra. Trolla med wobbler. Nu kör vi på en sjö som är ganska grund. Så därför kör vi... Nej men, hallå, jag håller ju på att prata här nu. Ja, nu kör vi på en sjö som är ganska grund. Och därför kör vi ganska ytgående wobblers. En meter kanske. Ja. Nu kör vi. Det var ingen fisk. Det var en fisk på. Jag lovar. Det var det inte alls. Jo, det var det. Jag vet inte varför de inte sätter sig. Jag förstår inte. Det är dåliga krokar. Nej. Nu har vi äntligen fått fisk i den här gosesjön. Nej. Nej. Nej, men vad fan? Vad fan? Vad är det för något? Jag vet inte. Men den jävla var den dricker lina. Oj då. Jag trodde det var en annan faktiskt. Ja, jag med. Fan. Fan då. Oj då. Ja. Vad säger vi? Han var ju kvinnlig.